Leo. Shit, Chris, du kan se in i framtiden. Du får sitta här och missa nu. Ser du pengar hos mig? Jag ser mycket saker. Men inga pengar. Knuffig rygga. Mycket puttningar där. Och så blåser han ut. Go!
Tjoff! Jag hade sett en marka rakt in. Sådär. Men! Yeah.